Det här är ju fantom inte revolutionärt. Det här är ju gammalt. Du måste gå till källorna. Du måste gå tillbaka till den nivå på vilket det hela sprids. Och det ger den här biblioteket en väldigt bra möjlighet. Både politiskt och litterärt och konstnärligt. Men det är rätt ovanligt. Första gången vi var här nere då i Varberg, och det var ju ett rum där det är konstlitteratur. Det var ju totalt knökat. Det var som den här boxen, Rubiks kub. Alltså flytta runt alla de här lådorna. Alltså det var ju hur många som helst. De är ett 30-tal frivilliga som kommer från hela landet och utan betalt spenderar stor del av sin tid i Jan Myrdals hem. För tillfället pågår en katalogisering i systemet Libris där varje verk ska registreras. En process som kan ta flera år. Och under tiden tar några av de frivilliga ledigt från sina jobb i perioder. Och många sover också i biblioteket och spenderar kvällarna med att prata med Jan Myrdal över kvällens middag. Jag hade en tanke för länge sedan. Tänk om man satt hemma hos Jan Myrdal. Hemma i hans kök. Undrar hur den diskussionen hade varit. Så det är lite, ja, det är lite kul faktiskt. Ja, det är mot kriget, va? Biblioteket som kommer att vara en del av Jan Myrdals hem ska vara öppet för alla och innehåller en hel del ovanliga verk. Det är en stor samling original om politik och konst, resor, och det finns till och med en utbredd pornografisk sektion. Eftersom våra intressen varit ytterligt breda, katolska i ordens egentliga mening, så finns här då ett material som i varje fall ligger långt förbi och långt vid sidan av den ordinarie kurslitteraturen. Det tror jag du kan säga. Ordningen i biblioteket tillhör inte den vanliga strukturen, utan är formad efter hur Jan Myrdal själv har arbetat med böckerna genom åren. Grundtanken är att intresserade ska ha närhet till sekundärlitteratur och att boktitlarna liksom ska poppa fram för de nyfikna. Är det inte ett lite tidkonsumerande sätt? Ja, men ska du spara tid och gå genvägar, så kommer du få tvingas gå denna professorerna upptrampade vägen. Det där är allmän konst. Hur mycket är det alltså ideologiskt av de som är här och hjälper till? Jag vet inte. Jag tror att det är en ganska stor spridning. Alltså, det finns ju personer här som inte är vänster, alltså som är kanske mer aktiva i Svenska kyrkan. Du får skilja mellan... Men allt detta sedan 2011, konkandet, körandet, katalogiserandet, sorterandet. Varför gör ni det? Ja, för att bevara detta biblioteket. Det finns ju andra bibliotek, till exempel Hjalmar Branting. Han hade ju också ett enormt bibliotek som jag tror att det var... Om det var sossarna eller om det var arbetarrörelsen. Alltså det, hans privata bibliotek, det spriddes för vinden, för ingen tog hand om det. Alltså det. Någon måste ju ta hand om allting efter att man dör. Det här är ju jätteviktigt att det här bevaras för framtiden, för här finns ju enorma skatter. Va?